Bland under den tiden vi hade Amiga så det har gått mycket skitspel. Detta ska egentligen inledas med det Megans Law. Och när vi hade, som sagt, på Amiga så dök det upp massa skitspel. Och detta vet de som jag vet att David var där kaxig över att han hade fått. Men när vi såg det så tyckte vi det var mög. Yeah. Men jag kommer inte ihåg det. Nu ska vi inte sabla ner honom. Jo. Nej. Jag kommer ihåg det som bättre. Ja, jag får mig att det hände mer. Det kan vara att det är svartlistat. Att det är något av offerna som är med här. Ja, det var det. Jag är rätt nöjd med att det inte funkar faktiskt. Men jag kommer i alla fall ihåg spelet som riktigt värdelöst. Men jag moonwalkar här nu i alla fall. Jag är impad av att du klarar av det faktiskt. Jag har larven här på tangen. På tangen. Bort. Det var inte överskattat. Det var överskattat.